Vad jag kommer göra nu det är att jag kommer markera där jag ska injicera botulintoxinet. Och det är ju så att alla patienter är unika och har en unik mimik. Så baserat på hur din mimik är, Katarina, så kommer jag sätta punkterna och doserna där jag ska spruta in det här. Så vi börjar med att den arga leken börjar nu, ser arg ut. Och då ser man att man drar ner och då är det en muskel som heter procerus som drar ner där. Och sen så har man korrugatormuskulaturen. Genom att slå ut det så tar man bort det här bekymmersvecket som är där. Och sen så vill jag att du ser förvånad ut. Och då går jag på någonting som heter frontalis. Och för att dämpa effekten här så man inte ser ut som en ond jävel så dämpar vi även runt ögonbrynen. Och sen så vill jag att du ger mig ett stort leende. Och då vad jag gör nu det är att jag öppnar upp någonting som heter orbicularis oculi som är ögonmuskeln. Så får ögonbrynet att komma upp lite grann. Och samtidigt så tar jag bort lite utav de här, vad vi kallar kråkfötterna som ger lite väck. Och det är det vi ska börja med idag som en del i det vi ska göra hela ditt ansikte. För det tar ungefär 2 till 3 veckor innan det här har satt in den lite djupare muskulaturen. Ungefär en vecka innan den mer ytliga frontalis och orbicularis sätter in. Så det vill